Hejsan allihopa och välkomna till avsnitt 15 av min julkalender som idag kommer att handla om glögg. För vissa människor är det en självklarhet att vi inte bjuder hunden på det här, medan för andra människor så är det här någonting som är helt okej. Men det är ju faktiskt så att glögg innehåller bland annat vin, socker och kanel. Och vin som är gjort på vindruvor är ju faktiskt inte alls någon bra idé att ge hunden. Och det här har alltså att göra med att det kan ge hunden njursvikt. Och vad det gäller kanel och socker pratade jag om i avsnitt 1. Och det är ju faktiskt inte heller någon vidare bra idé att ge hunden. Så till dig som överväger att bjuda din hund på glögg så avråder jag dig att göra det. Och skulle det vara så att hunden av misstag har fått i sig det här så rekommenderar jag dig att kontakta en veterinär om din hund skulle bli påverkad av det här. Så med det sagt, drick gärna glögg själv men bjud inte hunden på det. Tusen tack för att ni tittade. Ha det bäst allihopa så syns vi nästa. Hej då!